Det var ju, detta här är ju en gammal, upprinnelig en gammal torfjus som var brukt då till mjölkeproduktion på det bruket som ligger nere här. Och här tog de in då kyrna om kvällen och mjölkade dem. Och han är ju byggd på omtrent 1900-talet och han var ju begynt att bli lite dålig den här också. Jag hade ju passat på taket och haltat tätt och så jag var ju tänkt att ta en, det passade ju väldigt bra för mig detta här då att det var en förespörsel då från Myrtalen, Fjällandsby och att vi skulle gå samman då och tänka lite på att det här är löjändring. Vi har jobbat i 5 år med detta projektet här och det har varit en väldigt tungvänt och intressant process och vi är jätteförnöjd och stolt över att ha varit stor nog till att faktiskt få den här bygget. Jag heter Marina Bauer och jag är arkitekt och jag jobbar på Opa Formarkitekter. I det här projektet så har vi då byggt ett rum som sättes in i lörrummet. Så lörrummet är ett skall. Denna inspiration med att skapa arkitektur som har en rättfärdighet i sig och som har en samfundsnytta i sig. Det som är fint med de gamla driftsbyggena det är ju den historien som man ser ligger i materialen, i väggarna och i stenarna på taket. Du hade aldrig fått lov till att bygga någonting nytt här. Så den utsikten du har den lön du står på morgonen, den hade aldrig kunnat vara där för en övernattningsgäst hvis inte det var för att det stod en gammal lö där som bondens bästefar byggde för 150 år sedan. Så den som fin logik för att reiselivet får ett produkt som är unikt. Löen blir brukt så den faller inte ner. Och sån sätt så har man en ganska sån fin, fint samarbete som är väldigt bärkraftig. Jag är uppvuxen här, ja. Det var ju bästa farmen som byggde den här löa här. Och det är ju väldigt positivt att nu sätta med stand en gammal byggning här som står här i 900 år.